Jävlar! Nej, jag har inte sagt, men du köpte ju den billiga varianten till mig för att jag inte var så bra. Ja, tjejer, det är inte ofta vi är på samma våglängd. Det har lärt mig genom många år. Jag har ju haft en och annan tjej, alltså hemma, alltså som jag varit ihop med. Och vi har alltid ställt sig för samma fråga, att jag fattar ju det, att jag säger en sak, hon säger en sak, dagen efter så är det ju fullständigt kaos, det har inte funkat överhuvudtaget. Nu är det ganska bra, för nu är jag gift och hon har mitt efternamn, vilket innebär att hon är en Setson, och då är vi ganska lika. Men jag kommer ihåg förr i världen, det var alltid det här, vad tror du, jag vet inte, vad tror du? Om du frågar tjejerna, vad tror ni? Jag vet att ni vet vad jag tänker. Vad tror ni? Impa, kan du lyfta på benet lite högre? Vad tror ni? Man vill ju alltid veta. Vad har du under blusen? Nej, det var fel. Har du ont i ryggen? Är det höger eller vänster som skaver? Jag kommer ihåg en slagelåt från 1976. Jag är ju en sån här slagenörd. Den gick så här. Se om ni kan komma med mig och säga. Ding dong, ding dong. Där. Nej, jag skojar. Nej, men stå där Jimmy och lufta, det tycker jag du är rätt i. Hörrni, denna man är ju nominerad som årets musiker, inte bara för att han är en underbar kapellmästare, gitarrist och... Oh my god. Nej, nu får jag ta lite äggula så den växer lite. Ska jag fortsätta prata om dig? Ja. Nej, men fan på det. Jag kommer ihåg när jag var nominerad. Det var ingen som höll på så här då. Nej, jag vann ändå. Hörrni, ska vi bjuda på en liten Jimmy Lindberg-låt. Mannen, myten, legenden. Rösta för helvete på honom. För han är värd. Sedan 1989 har han varit trogen denna härliga bransch vi kallar dansbandsbranschen. Du är året gammal. 14,5. Och då pratar jag om åldern. Jag kan lova att det var minst 18. Vi kör cykla in i baren. Yeah.
som inte här. Det är hon som står på bussen och ser. Just därför Jimmy Boy.